När det blir stopp i maskinen då går jag till våran display som vi har till monteringscellen och där står det ett larm då, vad det är för fel. De flesta felen kan vi ju lösa själva. Sen kan det vara andra, det kan vara kabelbrott, det kan vara mekaniska fel, det kan vara sensorer som har lagt av och behöver bytas och då ringer jag våran support. När det kommer till felsökningsarbetet vid driftstopp så jobbar vi ihop med operatören. De är ju bekanta med processen och bearbetningen medan vi är mer bekanta med mekaniken och elektroniken i maskinerna. Det är svårare med digitalt stöd på en äldre maskin. Där är kompetensen och samarbetet mellan operatören och underhållsteknikern viktigare. För operatören kan ju sin maskin och känner, hör, luktar vad det kan vara för fel på den. Det här företaget deltar i ett forskningsprojekt där vi gör fördjupade studier av oplanerade produktionsstopp och hur det påverkar operatörer och underhållspersonal. Då studerar vi både uppkomna maskinfel och manuellt handhavande. Det handlar om felsökningsmetoder, olika typer av digitala och automatiserade system, hur man kan använda underhållssystem för att rapportera fel. Vi tittar också på möjliga lösningar för att träna en operatör inför att återstarta en maskin. Det kan man göra idag med hjälp av augmented reality, alltså med AR-glasögon. Fördelen med att samarbeta med forskare i den här frågan blir ju att man får ta del av andra perspektiv och erfarenheter från andra branscher, få en bredare syn på gemensamma problem och ny teknik. Vi har ju nyare maskiner med bättre digitalt stöd idag med HMI där man kan felsöka och se på layouten på maskinen var felet kan uppkomma. Men ett digitalt stöd kommer vara avgörande i framtiden för att hålla nere driftsstopp och annat. Det är jag helt säker på.